portioner är tillbaka på Malmöfestivalen. För 25 kronor får man en lite mindre portion. Då kan man ju prova flera av de olika rätterna. Det här indiska var inte alls dumt. Det är en av flera nyheter på årets festival och vi har kollat in några av dem. Här på Stortorget så har man samlat aktiviteter med anknytning till mode. Man kan få prova på att bli castingfotograferad, man kan vara med i en turbanworkshop och kanske spektakulärast av allt. Mot slutet av veckan kommer en grej som kallas för bli din egen souvenir. Genom en kamera som 3D-skannar så printas sen en plastfigur ut. Man får sig själv som en minidocka. Nytt för i år är också seriefigurer i storformat. De finns på Hamngatan och på Lilla Nygatan. Här har vi Daniel Novakovic figur. Riktigt stor. Här mitt på Gustav Adolfs torg så har Malmöfestivalen låtit tema Ekoreko ta stor plats. Här kan man tillverka smycken av gamla grejer och det finns flera olika bytesmarknader. Man kan komma hit med sina sticklingar och man kan byta tjänster med varandra och accessoar, gamla grejer som man vill bli av med. Man kan kanske hitta något nytt. I Raoul Wallenbergs park fixar LBFC en riktigt somrig aktivitet. Fotboll och vatten i kombination. Vattenfotboll helt enkelt. En annan av nyheterna i år finns på Raoul Wallenbergs plats. Här kan man trycka färg på tyg, på linnen, t-shirts och tygkassar. Det hela avslutas med en modevisning på fredag. Det finns också ett pris till de populäraste designerna.